Vad ska du göra ikväll? Jag ska på teater. Igen? Ja. Du, kan vi inte bara glömma honom? Sara, vill du gifta dig med mig? Men sluta. Jag skojar inte. Jag vill gifta mig med dig. Vill du ha mig eller inte? Jo, ja. För jag pallar inte med det här längre, jag orkar inte. Du får skilja dig, du måste välja. Jag går på teater. Sen pratar jag med Jens. Kan du inte vara utan mig i 5 minuter? Nej. Vad tänkte du på då? Vad ville du? Jag tänker på oss. Det gör jag med. Och Sara? Nej, det gör inte jag. Jag tänker bara på dig. När tänker du lämna henne? Ja, vi får se. Jag kanske ska prata med henne ikväll. På teatern om du dyker upp ett tillfälle. Det kommer inget perfekt tillfälle. Vad då? Det gör du visst det. Litar du inte på mig? Ja, men du vet ju att du är viktigare för mig än Sara. Jag ska prata med henne ikväll, okej? Okej. Puss. Älskar dig. Till Jens Adolfsson. Ja. Hej. Jag är doktor Aspenström. Jag är överläkare här på ortopeden. Det var jag som tog emot din man. Kommer han att klara sig? Ja, ja. Men han har frakturer på flera ryggkotor. Tyvärr så är även ryggmärgen skadad så att han är förlamad från midjan och ner. Vet han? Ja. Men han har fått en ordentlig hjärnskakning så han verkar inte minnas någonting om olyckan. Kommer han inte ihåg någonting? Nej. Men du kanske kan hjälpa honom?
Mm.